Det är att vi är romer. Vi romer har ingenstans plats. Vi har inte våran land. Vi har ingenting. How can I be here and still feel left out? I know there's a future, of that I have no doubt. But sometimes I wonder. Det är slitsamt, det måste jag ju erkänna. Och många gånger blir man själv, man kan inte gå oberörd. There is no place like home. Home brings you shelter and makes you feel safe. But Vi kommer ju från Kosovo. Det är jättesvårt att gömma sig. Man kan inte till exempel gå ut man kan gå ut, men man tänker vartifrån kommer det, polis eller någonting. Appointment with the dentist. Ja, svenska. But you answered me. Ja, du svarade på engelska. Så du har inte biljett? Nej. Var bor du? Vilken stadsdel? Du bor i Bergsjön. Okej. Har du mycket ont i tanden nu? Egentligen i livet så är jag distriktssköterska, skolsköterska. Men nu är jag tjänstledig från det för att jobba med vård för papperslösa. Den svenska lagen som den är nu är den jättedålig. Och då har papperslösa gömda människor bara rätt till sjukvård som de betalar fullt för. Så kan du betala 1500 får du gärna gå till distriktsläkaren. Kan du betala 25 000 får du föda på sjukhus och så vidare. Under de här 12 åren som jag har jobbat med gömda papperslösa människor så har jag träffat på många fruktansvärda fall. Till exempel unga gravida kvinnor, en ung mamma som var jättetjock och jätterädd för att bli upptäckt av polisen och utskickad därifrån från sin man och så. Som hade sån fruktansvärd tandvärk så hon bröt ut sina egna tänder för att bli av med sin tandvärk. Det är någonting som, har man hört henne gråtande berätta det, då sitter det kvar. Ja, det finns många jättesvåra fall. Varje vecka så träffar jag många svåra fall. Where do I belong? Where do I belong? Where do I belong? Where do I belong? نه سال پیش شدم مریض شدم. یه معمولی دکتر من میبینه میگن که مثلا برای چون اقامت نداریش کار برات الان چند وقت شما میدونید که برای بدنم برای پوکی استخوان گرفتن چون 30 سال کردان خوردم. میگن نه تو چون اقامت نداری. این کسی مامانم که مامانم ارتگیش که توی ایران ندارم. آزم خواهیم که بتونم برای بچه هم باشه. Jag kom 2003 till Sverige och jag fick avslag 2005. I Afghanistan det är krig hela tiden, människor dör. I Afghanistan är helt förstått, om jag går till Afghanistan, man är säker att man dör. Det är väldigt svårt när man är ung. När jag tänker på mig själv så jag är inte som en vanlig människa. 7 år, det är lång tid för en person att klara ensam. Jag är helt rädd, så min hjärta är helt trasig. Vad betyder ett liv? Jag kunde gå till ett berg och kasta mig från bergen och man dör, slutar hela problemet. Men alla människor tänker att de skulle leva i världen
om jag stannar gömd så kanske det kommer någon gång kommer en chans till mig att jag får uppehållstillstånd i Sverige. Vi har haft problem med Migrationsverket, alltså vi har bevisat allt. Na Kosovo, pa nije mi bilo dobro. Da je meni bilo dole dobro na Kosovo, ja bi tamo ostala, ne bi otišla. Jag är utan pappa. Han försvann i augusti förra året, så det är jättesvårt. Min syster som ni ser, hon ligger bara i sängen. Vi vet inte vad vi ska göra med henne. Imali smo, kaže, problem. Hteli su da je kidnapuju. Och så det är en svensk man som försökte döda min mamma och min syster. Hon mår dålig. Det är svårt för henne. Det är jättesvårt för henne. Jag tänker väldigt mycket. Jag tänker för alla i familjen. Och det är jättesvårt för mig. Den berättelse som ni berättar om flickan som är apatisk som ni har träffat, grunden i den är ganska typisk för många av de här historierna som vi hör om de barn som blir apatiska. Det som är viktigast för en apatisk människa, för en sån här människa som har tappat allt hopp, det är att ordna någon slags trygghet. Så vad de mest behöver, det är någonstans i världen där de vet att de kan få bo. Och idag från Migrationsverket så begär man av läkare att de ska skriva transportintyg. Vad är enklare än att flytta ett apatiskt barn? Och det händer nu, idag. Men det är en skamfläck på Sverige detta med de apatiska barnen. Först ursprungliga trauman och hemskheter som har hänt. Och sen så ska det till då att nu orkar inte föräldrarna mer och då är liksom mammans ork viktigast. Och när den orken inte finns och när det händer någonting hemskt nytt, då ger barnen upp. Jag skulle önska att leva som alla människor som... Det är ingenting mer jag behöver. Det är bara att vi lever som alla människor. Sverige är bra för de som har papper. Men inte för dem som är gömda som mig.